Då ska jag bara gå och se om jag kan hitta lite och något att kasta med. Ja, det kanske finns något bättre att slänga. Finns det någon boll där? Ja, då, det finns massa runda grejer. Vad är det här för någonting? Men ingen vanlig, det här är ett bowlingklot så. Jag vet inte riktigt vad det här är. Inte det här någon sån woof, det blåsa löv med. Hur var det nu? Vad stod det? Har du lappen? Hur långt? När körde du igång sen? De första ska jag ju kunna ta. Det handlar lite grann om hur skicklig jag är. Jag tror man måste vara ganska nära. Jag ska se, vi kan säkert få vatten här. Där är vi igång. Så. Ja, det är lite klent. Okej, men jag tror jag har en plan. Så att jag kör lite olika verktyg här. Ja. Det är inte så jävla dum ändå. När det kommer till krita. Ha? Ja. Varför såg du så jävla tveksam ut? Ja. Du skulle ha sagt det här är en av de inte bättre. Att var... Det är svårt för mig att veta att du var så otroligt bra på fotboll bara. Då är vi igång. Två stadiga där. Siktar jag på första. Det här är ju en mycket bättre start än vad jag hade räknat med. Nej, vad fan! Ja, men vad i helvete! En minut kvar. Jag är snart Sveriges mest framgångsrika gejsare på fotboll. Yes! Okej. Okay. 15 sekunder. De är gjorda för att stå i vatten. 45 sekunder kvar. Åh, ja! 4 minuter och 19 sekunder. Yes! Oh.